Tjenare! Tjenare! Vem är det? Tjena! En negerjäveln? Ja? Är det negern? Nej. Hör du, din förbannade neger, du ska inte sitta och snacka skit om mig en gång till du. Vem är du? Ja, det hör inte hit det. Det vet du mycket väl. Jag vet inte det när du ringer eller inte vet om du pratar som presenterar eller? Presentera mig, jag ska inte presentera mig och sitta och snacka skit, för du vet väl jävlar. Varför? Ja. Ja, vem är du då? Jag vet fan vet jag vem du är. Ja, vem är du då? Ja, Erna fortfarande. Ja, det är ju Mohammed. Jaha. Är det Mohammed? Nej. Vem fan är det då?